i den här matchen. Ja. Han har haft en väldigt fin balans i allt han gjort. Kommer snabbt. Bort. Det är en riktig straff det. Ja, farligt högt nästan, va? Ja, men pang på bara. Och nu är det faktiskt Sverige som har 4-3-ledning. Och det är en ruggig press på... Är det Petrescu nu? Ja, det är Petrescu. Dimitrescu kan jag säga. Dumitrescu.